Finns det ingen saga liksom där gröna personen är stjärnan? Jo, det var en gång en liten flicka. Såklart. Som hette Rödluvan. Men jag trodde hon var grön. Vi går på personlighet här, inte utseende. Något alla borde göra mer. Rödluvan var på väg till sin mormor med sprit som är så gött. När plötsligt stötte hon på den onda vargen. Akta du! Fuck you, Victor. Sa han ondskefullt. Jag ska till min mormor med lite sprit. Eftersom att sossejävlarna har stängt systemet på söndagar. Sa Rödluvan satiriskt. Victor, om det är något som är gött med socialismen så är det ju spritmonopolet. Om det är något som är gött med sprit så är det alkoholen. Men vad ska du göra själv? Jag ska ta din oskuld! Va? Va? Det är det originella budskapet i Rödluvan. Rödluvan symboliserar mensen. Och sens moralen i historien är att unga flickor ska undvika främlingar. Really? Grävlingar? Vad har de gjort? Ska den där grävlingen utföra tidelag utan samtycke med den där ukrainska lilla skäggiga flickan? Var bor din mormor? Längre in, sa flickan. Snyggt. Mormor, vilka stora armar du har. Det är för att jag ska kunna krama om dig bättre. Men, peddo. Hej! Mormor, vilka små ben du har. Men käft, horunge, det är för att jag inte tränat dem lika mycket. Mormor, vilken grov mun du har. Ja, det är för att kunna käka upp dig. Ägda! Sen kom jägaren, dödade vargen, släppte ut mormor och Rödluvan, hade trekant med dem och levde lycklig alla sina dagar utan röda personer, precis som en Nalle Puh. Kick. Hur kunde mormor och Rödluvan leva efter att de hade blivit uppätna? För att det är en saga. Vad stoppar en saga från att vara realistisk?